inspelar till Rebecka Blomqvist inåt bakåt. Här har för Sveriges del, det är riktigt bra gjort. Janogy försöker klacka på returen. Jag gillar den här passningen. Angeldal luckrar upp det genom att hitta en diagonala in. Det kommer en djupledslöpning. Kurmark fyller på. Ambergård dyker upp där de ska göra. Men det fanns mycket bra i det anfallet. Angeldal först. Men det där skottet, hon gör ett misstag där. Riktigt vass in i straffområdet. Ja, Sverige vinner bollen högt upp. Det där vet jag ju att... Här skottet, men hon har ju ett självförtroende och det där är... Inte helt 15, gör sin 22:a landskamp. Och till vardags i Leicester, det är en utmärkt djupledsboll. Rytting Kaneryd, målvakten, oj vad långt ute hon är. Och det där är ju underbart. Och så missar hon öppet mål. Ja, jag förstår att hon... Väldigt, väldigt bra passning i djupled. Utnyttjar vinden, stanna upp den. Ja, det där är briljant, den där vändningen. För här då, hon har ju ett bra skott. Letar efter ett skottläge. Den där bollen går tyvärr inte fram till... Jakobsson där ute på kanten och nu kommer det här tunga skottet. Nu kommer 1-0-målet och vilket inhopp det blir. Titta här. Underbart. Kurmark Bennison Rolfö, hon försöker hitta in den men här i det här läget. Jag brukar hävda att hon är i alla fall väldigt stabil bakåt. Det är också mycket för att de framför gör jobbet. Sofia Jakobsson är en av de som gör det. Och det blir ett 2-0-mål, ett självmål till slut av... Det här är återigen, Eriksson sätter upp den. Utnyttjar sin snabbhet och sen tillräckligt för att vinna den här matchen. Kom ihåg att skotten inte heller spelar. De saknade 5 spelare från sin start i föregående match i VM-kval.